morgon, Chloe. Vart är det vi ska någonstans? Snutnelicket där. Ja, vart är det vi ska åka då? Till jobbet. Smögen. Vad är det? Det är havet. Havet! Men först måste vi åka till stallet. Vad varmt det är. Se. Ja, jag ser. Oho! Varm hur du vill. Så, nu är vi här till stallet, Chloe. Nu åker vi mot Smögen. Det är varmt, det kommer att bli varmt idag också. Var är pappa? Pappa är ju, han är nog i Stenungsund nu tror jag. Men nu drar vi upp till havet. Till Smögen. Man måste tala till Smögen. Ja. Vad är det? Chloe, vad hände i bilen? Jag spillde i bilen. Du spillde ner hela bilen, ja. Så kan det gå. Nu ska vi ta med oss den in. Chloe blir åksjuk, så nu får vi ta med oss den in och hoppas vi får tvätta den då. Annars får vi tvätta den i duschen. Ja. Det är sånt som händer när man blir åksjuk. Men vad är havet då? Havet är här. Vi är i Smögen nu. Ja. Nu ska vi gå upp. Hej. Hej. Är vi redo för att gå och spara? Mm. Och gå till havet? Men vill du se här då? Ja. Du är så bra på att visa hotellrum. Nej, det fanns inte så många hotellrum lediga. Men här ser vi ju bra ut. Mm. Hopp ut. Så ska vi ta och byta om på sparkläder. Ja. Då. Nu ska jag få en massage. Nu ska jag få en fotmassage och du ska äta vindruvor. Mm. Ska vi gå till havet? Jag tar väskan. Mot havet. Ja. Yeah. Fast vi har inte så mycket grejer med så vi kan torka det. Nej. Kan du springa till vattnet där? Kom till mig då. Oj, vad du simmar. Nej, Chloe, jag har kameran här. Jag har byxor på mig, vet du. Du kan inte skvätta på mig. Nej, Chloe, det går inte då. Du förstörde mina byxor. Nej.
Mögenbryggan. Snygga kläder du har. Det är ingenting. Det är bara tål väggen. Så fint det här, Chloe. Ska vi gå och kolla om vi kan fika nu då? Vilket då? Det är nog någon sås bara. Vill du räkor, Chloe? Vad är det här? Det är sallad. Var det inte gott? Är det gott? Mm. Var är vi någonstans? Vart är vi någonstans? I Smögen. Smögen? Eller Smögen? Smögen. Var det gott med pannkakor? Mm. Och så har morfar kommit också. Han är för att rätta till pannkakorna. Nu kan du inte bara äta. Nu ska du äta. Och sen kommer pappa ute på havet där någonstans. Där borta. Det här kunde man inte tro för ett halvår sedan att det var att det fanns sol. Där borta. Och värme. Framme på havsbadet. Där är du. Nu ska vi äta mat. Här kunde vi hyra cykel, Chloe. Chloe, vad grym du var! Oj, oj, oj! Kan du klättra upp en gång till för att jag ser så jag kan visa pappa? Kunde båda höftben gått av? Så kan jag hjälpa dig ner sen. Hon har vrålstarka armar, vet du. Lutar du bakåt? Gör det en gång. Gör det en gång sen, men sen ska vi gå. Kolla den och den. Kolla vad du gör. Wow. Inte åka rutschkana ner nu, va? Vänta, du får sätta dig på kanten här. Vilken fart, Chloe. Ja, för Robin hade bara tagit med. Jag har skickat ut handen. Ta ett paket gipskruv. Vad skriver man? Den här får du. Pappa skriver. Gipskruv, det skriver man fan inte bort.